morgon mina finisar och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal och dagens vlogg. Det är jag som är Kristina, för er som inte vet det. Idag så tänkte jag att ni skulle få hänga med mig lite grann. Jag har lite saker jag ska göra idag som jag tänkte ta med er på. Det här är också årets första vlogg på kanalen. Jag tog en paus från det mesta skulle jag säga. Och har under januari funderat mycket på vad jag vill uppnå med mitt liv och vad jag framförallt vill uppnå under 2022. Och nu har jag en plan och det är bara att jobba mot den planen helt enkelt. För att i förlängningen nå mitt drömliv och kunna leva mitt drömliv. Så ja, det sker även lite förändringar här på kanalen. Ni får hänga med helt enkelt för att se vad som kommer hända i framtiden. Men idag så blir det en helt vanlig en dag i mitt liv-vlogg typ. Så ni får hänga kvar och se vad vi hittar på idag helt enkelt. Just nu så är klockan 6:30 ungefär på morgonen. Jag är den enda som är vaken. Resten av familjen sover fortfarande. Jag ska väcka dem om en halvtimme ungefär. För att de ska iväg till skola och jobb och sådana saker. Själv så har jag försökt den här veckan att få in en liten ny skrivrutin. Och det är att gå upp en timme tidigare än vanligt. Vanligtvis går jag upp vid 7. Den här veckan har jag gått upp klockan 6 och satt mig och skrivit en timme på morgonen. Det var någon som sa till mig att, eller som sa, inte sa till mig men som sa att gör det som är svårast det första du gör på morgonen. Och för mig har det svåraste de här senaste 1,5 åren varit att sätta sig ner och skriva och få det gjort. Så jag tänkte att jag testar och jag sätter mig och skriver en timme varje morgon den här veckan. Och det verkar funka. Jag får ur mig orden som jag behöver. Och det känns jättebra. Och då behöver jag liksom inte ha ångest över det resten av dagen. Liksom. Att jag måste sätta mig och skriva. Utan jag har liksom redan klarat av det för dagen. Så det funkar skitbra. Och dessutom så är det ju lugnt och tyst och ingen som stör. Och jag kan sitta i fred liksom. Så det är jag håller på med just nu. Så jag ska ta och sätta mig och skriva en liten stund till här nu. En halvtimme till innan det är dags att väcka resten av familjen. Så ja. Vi kör på en stund till och så ni hänger med mig idag helt enkelt. Så vi syns snart. Every minute with the fever dreams, I push my mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast, choke until I have everything Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. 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 Yeah,
appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, Hej på er! Jag har nästan precis kommit hem från stan och som ni såg så var jag på tygaffären bland annat. Där jag åkte dit för att köpa var nämligen lite tyg. Ja, liksom. Vad gör man annars på en tygaffär? Nej men... nej det är nämligen så... Nej men det är i alla fall så att jag har haft... jag har liksom aldrig hittat min stil, min klädstil, vad jag trivs i, vad jag liksom tycker om att ha på mig och sådär. Och jag har testat en massa olika och det jag har kommit fram till är att jag alltid kommer tillbaka till lite vintage 50-tal, 40-tals inspirerat. Och har väl bestämt mig i stort sett för att ja, det är de kläderna och den silhuetten och det som jag trivs bäst i. Det är det som känns som jag. Så för någon månad sedan gjorde jag ett ryck och rensade ut i min garderob. Och gjorde mig av med väldigt mycket kläder. Jag sålde en del, jag skänkte bort en del och slängde en del som inte gick att rädda. Som var så slitet eller uträttat att det inte gick liksom. Jag har fortfarande en del att gå igenom och göra mig av med. För att jag har bestämt mig i år att jag ska bara ha kläder som jag trivs i och som jag tycker om att ha på mig. Och som liksom känns som jag. Så mitt projekt att switcha om i min garderob, kanske man kan kalla det, med mina kläder har börjat. När jag då rensar ut allt det som jag inte vill ha kvar så behöver jag ju fylla på med nytt som jag vill ha på mig. Och jag har ju då även sagt till mig själv att jag inte ska köpa en massa nya kläder. Utan sättet jag ska fylla på min garderob på med kläder som jag tycker om och som jag trivs i är genom att antingen handla second hand eller att sy dem själv.
För jag kan ju faktiskt sy. Så jag har ju till och med drivit ett företag som sömmerska. Och i julklapp så fick jag en ny provdocka utav min man. Den står här bredvid mig, jag kan visa den sen. Och nu har jag egentligen inga fler ursäkter till att sy mina egna kläder. Och få dem precis som jag vill. Jag har faktiskt tänkt att jag ska dela med mig lite av det här på YouTube-kanalen också. Men att det mesta av sömnaden kommer hamna på TikTok. Jag ska ge mig in i TikTok-världen. Det blir spännande helt enkelt. Men i alla fall, jag tänkte att vi kan göra en liten haul av det som jag köpte idag på tygaffären i alla fall. Så min plan när jag åkte dit, det var att jag skulle ha tyg till att sy en 50-tals inspirerad kjol. Bara liksom, det första jag tänker börja fylla upp min garderob med här nu, det är baskläder. Alltså kläder som går att kombinera lite hur som helst. Då landade valet på ett helt enkelt svart bomullspolyestertyg. Så det är 50% bomull, 50% polyester. Det är lite glansigt, lite stadigare än ett vanligt bomullstyg. Och jag tror att det kommer bli perfekt att ha som en vanlig sån basic svart kjol som man kan kombinera med massa roliga toppar och sådär. Och till den kjolen då så tänkte jag att jag faktiskt ska space upp den lite med en guldig dragkedja som kommer att synas. Det andra tyget jag köpte är också ett svart tyg. Konstigt va? Nej, alltså svart, rött, vitt och guld. Det är mina favoritfärger. Jag har testat det här med att pastellfärger och alltså det är inte min grej. Det känns inte som jag trivs inte i det. Kanske någon enstaka gång sådär. Men ge mig en svart klänning, en svart kjol. Då är det jag. Så det andra tyget jag köpte är också ett svart tyg. Det har, jag vet inte om ni kan se. Vänta. Jag är jättestel. Vi ser om ni ser här. Det har liksom små broderade blomrankor på sig. Så att det händer lite i det här tyget. Och det är också väldigt glansigt och fint. Och jag tänkte att det kan bli liksom en liten, fortfarande vardagskjol. Men en lite finare sådan. Och till den så blir det en vanlig svart dragkedja bara. Som jag också köpte då. Och jag köpte även svarta fiskor och hakar. Jag har silverfärgade men jag tänkte att svarta passar bäst i svarta kjolarna. Sista tyget jag köpte är ett off-white äggskal kanske man kan kalla det. Tyg som ser ut så här. Alltså mina knän är inte bra på det här. Jag vet inte om ni kan se, men den har liksom små prickar, små upphöjda prickar över sig. Och det är stretchigt. Och tanken är att jag ska sy 2 toppar. 2 överdelar. En som jag kommer sy som den här som jag har på mig idag, vilket är en av mina absolut favorittoppar. Det är en sån halvpolo som jag bara älskar. Så en sån, och sen nästa kommer nog bli en med lite mer fyrkantig halsringning. Det är planen i alla fall. Och sen så köpte jag även lite svart mellanlägg till waistband, vad heter det? Linningen på kjolarna. Nu är du. Svenska språket. Och, alltså svenska är mitt första språk, engelska är mitt. Men just med sömnadstermer så är det liksom, eller ja så, vad är det mest på engelska som jag kan dem mest på engelska. Men i alla fall, det var jag köpte idag. Och
Det ska bli jättekul att börja sy igen och få fylla upp min garderob med kläder som jag älskar. Och ja, förhoppningsvis i nästa vlogg så får ni se resultatet av något utav det. Jag kan alltid hoppas på det. Nu ska jag ta och sätta mig och skriva en liten stund till. Jag har lite fler ord att få ner idag. Och i eftermiddag kväll så ska jag ha en Zoom-träff med 4 andra författare. Och det ska bli jättekul att få prata lite skrivande och sådär. Och ni får hänga med på det också, tror jag. Så vi ses om en stund. Hejdå! In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. Setup för Zoom-möte. Så jag är redo att köra. Nu väntar jag bara på de andra. Så får vi se. Det kommer nog bli superkul att prata lite med andra som skriver. Så ja, kör. Hej! Så jag har nästan precis nu avslutat Zoom-träffen med mina underbara författarvänner. Alltså det gav så mycket energi att få prata med dem idag. Det behövdes verkligen. Oj, nu har jag fått hicka också mitt uppe i alltihopa. Nej men som sagt, alltså det ger så otroligt mycket att bara få ventilera vissa saker. Och känna att man inte är ensam. Och så de här Zoom-träffarna, eftersom att vi inte kan träffas liksom personligen in real life så att säga just nu med pandemin och allt det där, och att vi bor ganska långt ifrån varandra och så de här Zoom-träffarna är verkligen guld värda, att bara liksom få en timme och prata med andra som sitter i samma situation och liksom ja, med allt vad skrivandet innebär och allt sånt och förlag och alla turer med det och sådär, och bara få ventilera lite med andra som liksom, ja, som sagt, som vet hur det är. Så ja, det var jättekul ikväll att få prata med dem. Och jag hoppas att det inte kommer dröja länge tills vi gör om det. För det, ja, som sagt, det behövs då. Nu ska jag ta och avsluta den här vloggen, tänker jag. Ja, jag har inte så mycket mer att säga idag eller göra idag, utan nu ska jag ta och sminka av mig. Jag ska ta och sätta på min pyjamas. Och så ska jag ta och bara ta det lugnt en liten stund innan det är dags att gå och sova. För imorgon så är det upp tidigt igen för att skriva en stund på morgonen. Det är en skrivrutin som jag tror att jag kommer fortsätta med. De här dagarna så har det verkligen funkat bra, så att jag fortsätter så länge som jag känner att det funkar helt enkelt. Så att tidiga skrivpass på morgnarna innan resten av familjen går upp. Och sen så då har jag liksom klarat av det svåraste jag har på dagen. Och det är att sätta sig ner och verkligen skriva och göra det man ska. Då har jag det liksom avklarat. Och sen har resten av dagen till att antingen fortsätta skriva eller göra andra saker som... ja, så jag har som sagt många mål för det här året. Jag tänker att jag gör en separat video om de målen. Och jag kan även då gå igenom lite och visa min bullet journal som jag använder i år. Så att jag kör bullet journal i år igen, precis som jag gjorde förra året.
Men den här gången så ser upplägget lite annorlunda ut. Så att jag kan gå igenom den också och så kan jag prata lite mer om vad jag har för mål för det här året. Och ja, så att det kanske kan bli nästa veckas video att prata lite om det. Men i alla fall, vi säger tack och hej och godnatt. Och tack så jättemycket för att ni hängde med mig idag och att ni tittade. Och glöm inte att gilla och prenumerera. Då skulle jag bli jätteglad. Så syns vi i nästa video. Hejdå!